Ja, nu är vi på väg in till Bremen. Så vi går på lite sightseeing. Bara en kort promenad från ställplatsen så finns den här stranden. Och en liten färja. Den här lilla färjan går skytteltrafik fram och tillbaka över Weser. Så nu ska vi åka över till andra sidan och så ska vi promenera någon kilometer in till centrum. Det är inte så långa biten över, men lite tråkigt att simma när man ska in på sightseeing sen. Och munskydd obligatoriskt såklart. Ja, nu är vi över på andra sidan. Färjan redan fyllt på med folk. Det kostade 2,70 per person för tur- och returbiljett. Så vi köpte varsin sån. Obligatoriskt här i Bremen är att besöka de fyra stadsmusikanterna. Alla verkar ta på frambenen där, men vi tycker inte att det är tillräckligt smittsäkert i dessa dagar, så det avstår vi ifrån. Men titta på dem måste vi väl. Har ni läst det? Den här äventyret om de fyra stadsmusikanterna av Grimm. I Tyskland har en sån här, temavägar, och de har en som heter Märchenstraße som är som äventyrsgatan. Man kan besöka en massa städer som har koppling till Grimms äventyr. Bremen är också en av dem. Ny dag, ny promenad på vägen till Bremen igen. Vi bestämde oss för att stanna här i en extra dag. Vi hade egentligen tänkt åka idag, men det regnade så mycket igår så vi kände att vi ville se lite mera. Nu är vi ute och promenerar på Weser promenade längs floden här. Och ska bort till det här området som kallas för Schlachte. Ett område med mycket uteserveringar och så. Jaha, enligt skylten här borta så här är det coolaste skeppet i Bremen och där kan man äta pannkakor.
Nu är vi på väg in i det här området som kallas för Slakte. Massa uteserveringar. Floden Weser ligger precis på andra sidan borden här. Ganska lugnt, mitt på dagen på en lördag i grått väder. Så det kanske är lite mer folk längre bort här. Vi går väl en bit och kollar. Nu kommer vi till en bayersk restaurang här. Och de brukar ju gå ut på restaurang och äta sin frukost på helgen i Bayern. Har vi sett sen vi var där. Vi hade en liten gissning att de skulle sitta och äta weisswurst. Men det är bara öl. Klockan 11:30. Inte för att vi dömer någon. Jag tycker det är alldeles rimligt beteende. Så här är de på borden då. QR-kod för Luka-appen som man kan skanna in med appen själv för att checka in. Nu har vi gått upp på en liten bro här efter att vi har passerat igenom Slakte. Tittar tillbaka på Weser och Slakteområdet som ligger längs strandpromenaden här. Det verkar vara några restauranger som har lite frukostservering som är öppna. De andra kanske öppnar klockan 12. Vi är lite tidigt ute. Är det bara jag eller är det lite roligt på sådana här ordspel? Ja, här står jag vid infarten till Reisemobilställplatz am Kuhhirten i Bremen. Jag har varit här ett par dagar nu. Det ska regna ett par dagar så det kanske blir ett par dagar till. Och sitter och gör ordentligt lite YouTube-filmer och tar det lugnt i husbilen innan vi åker vidare. På ingången här så då drar man en biljett och åker in. Platsen är ganska stor. Jag tror det är över 100 platser. Vi står där borta. Där står vi. Sen är det så att allt kostar extra här. Man köper ström i stolpe vid husbilen. Man kan köpa en biljett för 2 euro för att komma in på servicehuset. Sen kostar det extra att duscha även om man har betalat 2 euro för att komma in. Man får fylla i ett covid-formulär som finns här. Man kan beställa brötchen och betala i ett kuvert i förväg. Så kommer det brötchen, alltså frukostfrallor, vid 8-tiden på morgon. Sen finns det lite information och grejer här borta. Det finns som sagt gott om platser och det är tydligt hur man ska parkera. Det är stenar i marken. De här platserna för husbilar över 8 meter. Ytterligare sådana där borta. Här ska man backa in. Här ska man köra in. Det finns även en del platser som är för kortare husbilar. Jag tror det var under 6,2, under 7,5 meter.
Ja. Vi har haft jättevarma dagar så det har varit skönt med skuggan från träden när vi har suttit ute här på kvällarna. Det finns utfarter typ på varje rad bortöver här. Men om man vill tömma och fylla innan man åker så finns det precis framför huset där borta. Så då får man köra den vägen. Så om man går in på receptionen så har man toaletter och konsert. Då behöver man köpa en enkel biljett till, som sagt. Sopsortering. Och latrintömning. Den här är gratis, till skillnad från mycket annat på det här stället.